strömjoner sker. Stopp! Hörru du, vet du inte att du orsakar badbud här? Jag tänkte gå och bada, men jag fick inte det, för du kör bil. Ja, jag visste inte det. Jag hade ingen aning. Kom, du får också följa med på resan. Det finns mineraler i vårt avloppsvatten och våra reningsverk kan inte rena allting utan bara cirka 90% fosfor tas bort. Men det är dock inte lika effektiva när det gäller kväve. Det som inte renas finns kvar i vattnet. När man hugger ner träd kan inte de ta upp alla mineralämnen, vilket leder till att det finns mer mineralämnen i marken som leds ut i vattnet. Bifjorden har en grund mynning så som andra fjordar. Det finns ett så kallat språngskikt i fjorden. Detta betyder att det är två lager av vatten. Ytvattnet finns det sötare vatten än vad det finns på botten där det är saltare. Saltvatten är tyngre så det lägger sig på botten. Eftersom språngskiktet existerar så byts inte vattnet på botten ut lika ofta. Detta gör att det blir syrefattig i botten. Detta kommer till slut leda till att djurlivet i vattnet kommer att dö. Eftersom algerna i vattnet lägger sig nära ytan för att kunna utöva fotosyntes, alltså då solens strålar träffar där, så syresätts bara ytan. Om inte så mycket kväve och fosfor hade läckt ut i vattnet så hade det andra lagret inte blivit syrefattigt utan klarat sig på det syre som fanns till nästa gång vattnet byts ut. En annan orsak till att botten blir syrefattig är att när algerna dör så faller det ner till botten där det finns bakterier som bryter ner algerna och då förbrukas syre på grund av att det använder cellandning och till detta behövs då syre. När syre tar slut på botten så fortsätter svavelbakterier att bryta ner utan tillgång till syre. Då bildas svavelväte och det är giftigt. En åtgärd är att man sätter ner en syrepump till botten som pumpar ut syrerik vatten från ytan, så får botten syre. Man har gjort det i Byfjorden och velat göra det i Östersjön, men för att få göra det krävs det att alla länder som gränsar till Östersjön går med på det. Vid ett eller flera tillfällen har man i jordbruket använt sig av slingrande diken och mycket växtlighet runt om, så att växterna kan ta upp mineralämnena i vattnet. Det är också därför detta kallas naturens reningsverk. Reningsverken är vårt sätt att ta bort mineralämnena i vattnet. Men tyvärr når alla reningsverk inte upp till det de ska. Genom att höja standarden på reningsverken så minskar mineralämnena i vattnet. Nu har jag lärt er allt om övergödning. Nu har ni chans att föra vidare denna kunskap till era vänner. Så Jackie faktiskt får en chans att bada. Tack så mycket Eva. Det var jättesnäll. Det är mitt jobb. Hej då. Yeah.
Bye. Bye bye. Bye bye. Bye.